den köptes ju till Hongkong ny och levererades ut och var i Hongkong i 7 år innan den kom tillbaks till England. Och jag är den 5:e ägaren av bilen. Men jag har ju haft den över halva bilens livslängd. Hur kommer det sig att han valde just en Aston Martin? Och som så många andra tillfällen och gånger i livet så är det just tillfälligheterna som avgör. För det var inte en Aston han letade efter. Och när jag kom till England så skulle jag köpa en Jaguar. Jag skulle ha en XK 120-150 kanske. Och jag var runt för att titta på det. Men så jobbade jag samtidigt som projektledare och hade väldigt lite tid. Och så en arbetskamrat sa, vi åker till en firma som jag känner och de har Jaguarer. Och vi åkte dit på lunchrasten och de hade inga Jaguarer. Men han sa då, ägaren till mig, varför köper du inte en Aston Martin istället? Och då sa jag det att det är utanför min ram. Men han sa, jag har en som står här. Och vi gick ner och tittade på den. Och jag köpte den direkt på lunchrasten på en halvtimme. Så hade jag köpt min första Aston Martin. Jag visste ju ingenting om den. Så jag körde ju till en Aston Martin-verkstad. Och de sa det att du kan köra den här bilen försiktigt över sommaren. Men absolut inte längre för den är alldeles upprostad. Och då så sa jag till dem, okej, ta hand om den i höst och gör ordning den ordentligt för mig. Motor, chassi, allting och byta ut allt som är dåligt. Fick de helt renovera? Det var ja, en hel de renovering. höll på 3 månader och svetsade på den och skar upp sidorna och bytte ut balkar och allting sånt som var rostigt. Och motorn gick de också igenom och bytte ut allt för den var på väg att gå igenom vattnet i utvändiga fodren. Så den blev i ordning och då så sa jag att jag tar hem den till Sverige. Jag har gjort om den lite grann. Jag har bytt ut, det var en automatlåda på den som skapade problem. Men jag satte in en ZF 5-växlad, den som Aston har som original i bilen. En unik detalj med den här bilen som kommer sig av växellådsbytet, det är just att den är lite högre växlad än den normala manuella versionen. I och med att automatlådan hade då en högre slutväxel. Vilket betyder att den blir snålare, den varvar mindre när du åker riktigt fort, när du torar på motorvägen. Så egentligen bara fördelar. Och jag känner det också när jag kör, det är en väldigt lång etta på den. Man kommer upp och motorn kommer över 3000 varv. Då börjar den sjunga och spinna så här skönt. Och bilen går ju stadigt och bra, hur bra som helst. Alltså den är väldigt skön att köra i höga farter. Ja, den skulle ju gå 250, är det ju sagt. Jag har ju inte kört så fort med den, jag har varit över 220 sådär kanske, men inte mera. Hur känns den då? Jättebra, jag känner mig väldigt komfortabel i den. När jag köpte bilen så hade den gått 14 000 mil. Och jag har kört 5 500 med den. Bra jobbat. Så att den är uppe i 20 000 nu. Och när var det här? När var det du köpte den? Jag köpte den 92 och 93 så tog jag hem den till Sverige. Och sen har den ju varit i Sverige sedan dess. Att äga Aston, att köra Aston Martin, det var för Håkan. Han var där på sitt projektjobb för att starta en fabrik i York. Så var det också att det öppnade dörren till det engelska samhället och kanske i synnerhet det lite, jag ska inte säga det finare samhället, men i alla fall i England så är klass väldigt viktigt. Och att köra en Aston Martin, en DB6 på 90-talet, då är det en riktig dörröppnare. In i Aston-familjen, Aston-gänget. Och det var ju väldigt trevligt. Jag träffade otroligt många mysiga personer utomlands. I England, i Frankrike och runt omkring. Som vi har blivit våra vänner. Och vi har åkt med dem på turer och bott på herrgårdar och sånt. Haft väldigt fint. Och det blev ju till och med så att jag tyckte att den här räckte inte med en Aston. Jag köpte ju en Aston till. Efter 10 år så ville jag ha en riktigt gammal Aston. Och då köpte jag en förkrigs Aston. En 1598 från 1937.
Och den har jag kvar. Den tänker jag inte sälja. DB6ans karaktäristiska lilla, jag säger inte ducktail, liten ankstjärt, men i alla fall att bakluckan har en liten uppåtform. Det handlar faktiskt om att de gjorde tester i vindtunnel, så skillnad från DB5 då, det är bara för att lyftkrafterna bak skulle tryckas ner. Så det var på den tiden, alltså i början av 60-talet, så jobbade de ändå med aerodynamik. Men kunderna tyckte att den liknade lite för mycket Ferrari 250. Så den togs inte emot så väl just då. Men sen blev det frågan om en annan exklusivitet. När jag köpte den så var det inte originalmotorn i. Den som det levererades från fabriken, utan det var en annan motor i. Och det tänkte jag ju inte på. Jag var inte så noga på det, för jag såg ju skyltarna på bilen att det var ju motornumret och så, det stämde ju och så vidare. Men sen är det instansat i gjutjärnsblocket, eller aluminiumblocket är instansat ett nummer. Och det stämmer inte med det som står i besiktningsinstrumenten. Men du har varit på verkstäder, som den här bilen har ju servats och tagits hand om ordentligt i England på riktiga Aston-verkstäder. Ja, det är alltså märkligt, för att jag var till fabriken. De har ett program där man går igenom bilarna och tittar på dem ner i skruv, vad som är fel och vad som är bra. Och jag lät dem göra det på den här bilen 2012. Och de gick igenom bilen och jag fick ett jättefint protokoll med massor med bilder och allting upplistat, alla fel. Bilen har inte varit med om en olycka, bilen har alltså varit väl skött och så vidare. Men de skriver att motornumret är att det är matching numbers. Och det är lustigt när fabriken går på en sån grej. Ja. Men det är inte matching numbers. Men det spelar egentligen ingen roll, för att det är exakt likadan motor. Ja, det är en motor som satt i en DB5, för man kan se det på ägarregistret i vilken bil den satt i. Och jag har sett en bild på den DB5, den är silvergrå och jättesnygg. Så, men den har inte originalmotorn. Har du pratat med den ägaren? Nej, jag har inte gjort det. Det vore ju intressant. Ja, det vore kul. Should we make a swap? Ja, just det. Vacker stor 6, 4 liter. I original standardbestyckning. 3 stycken SU-förgasare på 280 hästar. Ville du ha mer effekt? Då gick de till Weber. Och så blev det 3 stycken Weber istället. Och då gav den 325 hästar. Och den här motorn, den höll sig i stort sett oförändrad från DB4 upp till DB6 som i det här fallet. Och nu när du säljer den då, är det någonting som är det svårt att skilja dig från den, eller är det någonting du kommer sakna, tror du? Nej, jag har haft den i 30 år och jag har ju blivit så pass gammal med åren, och de vännerna jag har haft ut på kontinenten och sånt, de kör inte bil längre. Så att under pandemin så körde jag ju ingenting, och det här året har det inte blivit någonting heller. Så då tycker jag att det är lika bra att göra mig av med bilen. Så att någon annan kan köra med den och ha glädje av den. Det är det viktiga. Bilen ska köras. När man ligger så här och cruisar i 100-120, stabiliteten, känslan, den är liksom satt. Det känns inte 60-tal.